Jag heter Mikael Bjäring och jag är matematiklärare här på Klara gymnasium. Jag undervisar på alla programmen och alla kurser, så matte 1, 2, 3, 4 och 5. Och jag brinner verkligen för att undervisa matte och se elever utvecklas och utvecklas tillsammans med mig i klassrummet. Jag vill verkligen visa att alla kan bli bra på matte oavsett vad man tror sedan innan.